Är du skrämd? Yes. Hey. De skräms av vårt levande. Sättet ni hatar och mår på, vi lever det. Det är flaskor och fimpar och snabbmat till middag. Och bakfylla botas med lördagsbeteende. Klart man blir skev i det om man lever i det hela tiden. Om vi säger vi är bakfulla menar vi det, så vi delar vinet. Efter festen är de flesta släppt allt, så vi stannar kvar tills det stänger. Mellan sista och första bussen, vi har inte börjat tänka på refrängen. Fucking sista vers, någon fixar bärs. Vi ska få grannarna ringa bängen. Tills jag tar en taxi för min sista räddning hem och sen stupa strax innan sängen. Är du skrämd? Fiender är döda eller börjar bli flint. De tror att allt som man behöver är att vända sin kind. Så kan man stryka ett streck om man bjuder på en drink. Finns ingen alkohol i världen som kan göra mig så blind. Det jag inte begriper är att du frivilligt skriver så pinsamma bars. Och att inte publiken märker paniken bakom din fina fasad. Att jag ser i en liten krabat som börjar att bli mer och mer desperat. Men problematiken är att lyriken säger en helt annan sak. Du rappar om färd men får förlita dig på välfärd. Du säljer din själ som Robert Jonsson vid ett vägskäl. Man känner andra som man känner sig själv. Och du babblar jävligt ofta om att andra är gay. Är du skrämd? Okej, okay. Yeah. Det var enkel tid, brinner som tändbensin. Faktiskt snack om din vänsterfil. Kör emot er enbart för att vända skit. Så det måste vara den som jag vänder i. Jag och mina boys, inga enemies. Det är en av vi som jobbar hårt och tog oss ända hit. Utan tungan i någon röv. Ni alla liknar human centipede. Har bar så det räcker och vi röver. Om du tycker det är bra tycker jag är amatörer. Svårt att mäta sig, jag är bara half away. Jag har 8 kvar och ni är redan över. Substans i allt, varje dag det är genomtänkt. Fuck din hype, jag ser det genom dig. Fattig style, du snabbt en del av mig. Det skit i keff och det är det som rättar mig. Så även om du övar hela tiden, hela dygnet, varje dag om året, kommer du aldrig vara nära mina grejer. Ligger över i nivået. Jag vet de prövar mig varenda dag. Gjort det så länge jag kan komma ihåg det. De kan jaga mig tills jag är ensam kvar. Men inte fan kan de komma åt mig. Är du skrämd?